Vad ni får tag på Dingo? Där ryker Gizmos leksak. Du kan inte ta in den där i hela munnen. Tog jag den? Nej, inte helt. Jag trodde han gjorde det. Åh, vilken rolig grej. Åh, fy, vad äcklig han blev. Blä. Vad rolig. Vad den rolig. Vad rolig tycker jag på. Kolla, Magnus.